Fanny Andersson, SM-guld, buckla i handen. Hur känns detta? Underbart. Det går inte att beskriva. Det är så himla skönt. Varför är Ängelholm ett guldlag 2018 också? Vi kör på hela tiden. Vi har kämpaglöd och vi fightas för varandra. Det tar oss hela vägen i år. Tredje säsongen i EVS för dig. Tredje raka SM-guldet. Vilken guldmaskin är. Ja, det är helt sjukt. Vi brukar snacka om att vi ska få maskinen att funka. Så vi bara kör på. Vi bara rullar på. Och förlorar vi någon boll så är det inte hela världen. För det händer. Man förlorar bollar här och där. Men man måste fortsätta köra. 10 slutspelsmatcher. Bara en förlust. 9 segrar. Vilket slutspel har du gjort? Ja, verkligen. Det har gått upp och ner i spelet, men vi har ju lyckats avsluta till slut. Din roll i Ängelholm har blivit större och större. Vad har den här säsongen gett dig personligen? Den har gett mig mycket, att jag får ta för mig mycket mer. Jag har mycket mer ansvar i år än vad jag haft de andra åren. Så det är väl det. Vad händer nu då? Hur firar man ett SM-guld? Nu vet jag inte vad som händer ikväll, men vi ska fira hela veckan lång. Hela veckan lång? Ja. Och vad händer med mitt? Är det jobb som vanligt för er som gäller? Nej, inte för mig i alla fall, men för några av tjejerna är det jobb och skola som gäller. Stort grattis och fira ordentligt nu. Tack så jättemycket.